så här roligt. Det här är inget jättefyrt. Man kör på den här motordrivlina i en gammal Fesen 540. Men du, titta här alltså. Vilken start. Hör publiken med dem. De är extas här. Bensincheck tills han kommer ner och kör med oss. Han ska vara på Köpmanholmen. Han ska vara i finalen.